och på Emilia och Niklas som i sin tur har fokuserat på kläderna på denna Oscarsgala. Inte bara sina egna som vanligt är eminenta, utan också på det som kändisarna snyggt hade på sig. Vi fick gå lite ganska bra, kände jag. Jag tyckte ni själv är jättebra. Det borde börja ofta ihop. Ja, men precis, vi är lite matchade också, det är ganska viktigt. Men faktum är ju faktiskt att nu har vi pratat om vinnare och förlorare och så vidare, men det är ju otroligt stort fokus på röda mattan en sån här kväll, eller hur? Ja, det är 2,5 timmar av liksom frosseri för oss. Julafton. Vi har suttit uppe hela natten, kan vi säga också. Mm. Så att vi har lite fusklappar, vi har lite påstrånd ögonen, men det hör till. Det hör till, exakt. Inte ha position på den sidan, så ska vi jobba med bilder här i mitten, för det kommer många sådana. Men först, vad betyder den här kvällen för de som går på röda mattan? Nej, men det här är ju liksom julafton, säger jag. Det är den största röda mattan under året, det är den viktigaste festen. Syns man på den här röda mattan, då är man också någonting. Mm. Så att det är verkligen extremt viktigt för dem. Och både ska man säga faktiskt för, såklart för stjärnorna, men också för designerna. Mm. Så det är otroligt viktigt att få med sin klänning på rätt person. Och det är otroligt mycket politik. Liksom stylisterna slåss om att få modehusen att klä sin stjärna. Så att det är... Hur många pers skulle ni beräkna? Liksom, en stjärna, en klänning? Nej, men alltså, det beror på, nu är det jättemånga som bär haute couture, så att där måste man även ha fittings. Det liksom sys nästan på, så att man anpassar klänningen helt efter kroppen. Men sen är det med artister, stylister som Niklas. Mm. Det är verkligen en liten organisation, som Emilia säger. Och framförallt så är det ju, det är otroligt mycket politik i vad man har på sig och inte har på sig. På vilket sätt menar du då? Nej, men det är klart att man bär amerikanskt eller inte. Och förra året hade jag den här designern som står för något annat politiskt. Och man får vara lite försiktig helt enkelt. Ja, det blir väl rubriker oavsett. Precis. Vad heter det? Fredrik Kempe brukar ju skriva alla låtar i Melodifestivalen. Vem är kung eller drottning på röda mattan och får göra flest klänningar? Ja, men alltså, nu kan man säga så här, i år så var det vissa designers som syntes mer. Mm. Bland annat Armani Privé, som är då den fina couture-linjen. Men sen så är det ju också så att man vill inte att det ska vara, man vill inte ha samma designers som de andra. Så att man försöker sprida ut det, så att stylisterna pratar med varandra, så att man vet att har en Chanel så har den andra Dior. Exakt, och så vidare. Så att man försöker... så att man inte dyker upp i samma klänning. Men det vill man inte. Det får ju inte hända. Det är mycket som inte får hända som har hänt under nattens Oscarsgala. Hörrni, vi har valt ut massa bilder. Ja, guys, genom kvällens fest. Nej, men vi börjar historiskt, va? Ja, vi börjar historiskt med det bästa som har skådats. Precis. Ja. Våra favoriter framförallt. Ja, men precis, våra personliga favoriter. Här är min favorit från 2012. Gwyneth Paltrow, och det här är Tom Ford. Det här tycker jag är lyxigt. Det är liksom som hon klädde en glass. Det är bara... otroligt, otroligt lyxigt. Och capen gör ju sitt till, såklart. Jättefint. Det här är min favorit. Bra val. Emilia, du då? Ja, men jag har Lupita Nyong'o som är också vann ju det här året 2014. Hon klär i en ljusblå Prada-klänning. Och här är liksom en fullträff. Här har man fått till allt. Passform, hon har... vintersjuveler. Hon är bara så strålande och vacker. Och så fick hon nu ta emot ett pris också det året. Så det är ju fantastiskt. Vilken dröm. Mm. Verkligen. Okej, vad säger ni om natten då? Men bäst klädda, va? Ja, men vi måste börja med det. Vi måste börja med bäst klädda, som ju självklart var också vinnaren av årets kvinnliga huvudroll, Emma Stone, för La La Land. Det var ju förväntat att hon skulle vara så här bra i sin guldskimrande Givenchy haute couture-klänning. Det här är ju ett mästerverk, skulle jag säga. På vilket sätt? Ja, men ni vet hur många timmar det tar att sy alla de här stenarna, och det är bara fransarna och pärlor som sitter längst ner. Det här är... det är fantastiskt. Det är gjort för hand. Jag skulle uppskatta att det kanske är ett par månaders arbete. Mm. Den skulle absolut kosta närmare, kanske till och med några miljoner om den skulle säljas. Alltså, den ser ju väldigt liksom tajt ut. Det är det här med att den har sytts på direkt. Ja, men det är ju verkligen. Hur går man på toaletten i sån här? Det gör man faktiskt inte. Nej, men det är då man har en till assistent som hjälper en. Ja, okej. Och gå på toa. Det är en av alla de här 10-20 man har i sitt entourage. Wow. Jättevacker klänning. Snackisen då? Det var ju trender såklart som man ser på röda mattan. Man ser ju återkommande silhuetter. Det här var en silhuett. Vi har sett väldigt mycket dekolletage tidigare år. Det här året så var klänningarna väldigt täckta. Det här är Dakota Johnson i en Gucci-klänning och ett vintage Cartier-halsband. Mm. Hon hade med sig säkerhetsvakter som bara... liksom gick runt med henne och vaktade det här smycket. Nej, men då förstår ni vilka summor vi pratar om. Men det är också kul att du säger just täckta klänningar, för att vi har ju verkligen Golden Globe, som är lilla syster.
där var det mycket mer dekoltage och det är liksom lite mer rock'n'roll överlag. Mm. Men det här var ju trenden nu, Emilia. Det här är ju som en Oscarsstatuett. Ja. Vi såg även på Ruth Negga som var en fantastisk röd Valentino. Också en mer täckt modell i spets. Om vi kan få en bild på henne kanske. Där, precis. Och hon hade också matchat allt i rött från topp till tå. Allt från röda rubiner, juveler, till naglar, till skor, läppar. Allting var rött. Supermonokrom. Också nominerad till årets bästa kvinnliga. Ja, när jag en puffärms återkomst här, eller? Ja, men det här är liksom, det är också en klassisk Valentino, Valentino röd. Det var lite, det var ganska mycket rött på röda mattan ändå, men just den här modellen att det var täckta ända upp till halsen. Och just den här Valentino röda. Ja, absolut. Och vi kan titta på lite fler också klänningar som också hade samma typ av silhuett. Som också var täckta. Otroligt snyggt. Det var lite mer. Ja, men då kan vi gå in på en annan trend då. Ja, och det här ser vi då, det här med att det är glittriga, vi ser passformen som är just det du var inne på. Det är målat på kroppen. Mm. Och det tycker jag är jätteläckert. Här har vi supermonokromt. Hon är ju ton i och så bryter det snyggt med de röda läpparna och framförallt rubinörhängena. Mm. Mm. I Armani Hidman. Privé. I Armani Privé. Mm. Såklart. Och där kommer vi igen här. Ja. Lite puffarm där också. Men ja, precis. Och återigen en klänning som är helt täckt. Jessica Biel i Kaufman Franco. Och det här smycket som man ser, det är så fantastiskt. Det är Tiffany smycke som man nästan också tror är liksom en del av klänningen. Jag tycker det var så ballt som du sa innan, Emilia, också det här med att hon ser så modern ut. Mm. Fast det är liksom en fullträff. Ja, men också där helheten är viktig. Att man får ihop smink, hår. Att, har man en sån här liksom klänning som är så over the top så måste man ha en enklare helhet. Mm. Snyggt. Häftigt, va? Kör vidare. Yes. Var hamnar vi nu? Nu hamnar vi i det gamla Hollywood. Ja. Det här är ju verkligen, det är slits och det är dekoltage och det är diamanter. Och det funkar, jag tycker att eller? Det här är, Taraji P är ju fantastisk. Och hon är ju en kvinna som verkligen kan bära upp den här typen av statement-plagg. Så här, en hommage till gamla Hollywood verkligen. För det var ju både snyggt och coolt. Ja, så snyggt. Kirsten Dunst i en fantastisk blå så här. Och det här visst var det Dior? Det här är Dior Haute Couture, precis. Ja. Också en otroligt klassisk Dior-siluett som vi har sett på skådespelerskar i tidigare Oscarsgalor. Det, alltså, det är verkligen ett hommage till det. Ja, den där var ju läckert. Brie Larson. Så här var ju också en favorit, ja, men det var det faktiskt. Vi så ser härligt. Också den stora trenden i vår är volang. Och här har vi ju verkligen fått in det som Emilia visar. Och det är liksom, tänk lite Anita Ekberg i Fontänen. Ja, det är lite så det ser ut. Det är gamla Hollywood. Jättesnyggt. Här var lite mer, lite enklare. Ja, men det här är lite mjukare Hollywood. Mm. Alltså från det här lite mer vampiga statement som du pratade om. Marilyn Monroe-ish får man väl helt enkelt säga. Också en underbar Dior. Och så glitter såklart som man förväntar sig att man ska se. Alltså man vill ha broderat. Bläddra och försöker hitta den första killen någonstans. Ja, men kommer jag inte där heller. Ja, och det här är ytterligare åt couture-klänning. Här ser man ju ganska vågade silhuetter, hud som liksom syns lite här där. Mycket broderier, markerade stenar. Midjer. Ja. Janel Monáe är det här i Elisabeth couture. Så det är också en couture-klänning. Där är man modig. Bästklädda man. Tveklöst. Pharrell. I Chanel. Ja, men alltså fantastiskt. Och det är så kul att det är någon som vågar. Det sticker ut lite grann. Och det är, nej, det här är ursnyggt. Alltså jag kan nästan tycka att han är snyggast av alla på hela Oscarsgalan. Justin som sak här är lite prickar. Lite mönster här, eller? Exakt. Vågar ta ut svängarna lite grann. Men det här är ju en stilig man. Jättefint. Vi har ju pratat om en massa snyggingar också. Men vi måste ju hinna. Vi har bara 30 sekunder kvar nu. Floppen. Ja, men vi har ju enats i det här. Vi känner, vi gillar ju inte att liksom dissa någon. Men vi tycker någonstans att Scarlett Johansson är så snygg, en sån grym skådespelerska. Men det här var inte hennes bästa klänning. Det här blev inte riktigt klänning. Bra. Och tittar man från sidan så ser man att det hänger ut lite saker. Och det blev inte en fullträff. Jag tycker ändå ni hade en fin inställning. De flesta var ju superfina. Nej, men vet du vad? Det var, överlag så var det här liksom 10 av 10. En fantastisk röd matta. Bra röd matta. Så mycket underbara klänningar. Åh, vad härligt. Tusen jag tycker tack. Ni kan posa lite här nu. Ta mattan, det sista vi gör. Tack snälla för att ni tittade. Gå framåt nu då, nu har ni chansen. Kör nu, vi då? Ska inte vi också? Nej, jag vet inte efter Niklas. Jo, men hur svårt kan det vara?